Kimmo Akonen, konstnär. Vi är på HDK, grupp 4. Här kommer vi till entrén. Och det här är Kim vid entrén till HDK. Och vad var klockan då? Just det, klockan är 10:07. 10:07? Kvällen. Och det... Jag är Lill Präst, jag står här vid HDKs café som är en fantastiskt fin plats för spontana möten. Här är till fraktalfabriken en liten hälsning. Hej, Ulla heter jag, är professor på HDK. Hej, Orjanien, jag pluggar här på HDK. Fraktaler. En liten skulptur eller en liten kruka som har blivit misslyckad. Kreativ kruka. Och här borta har vi då ett samarbetsrum, va? Här är samarbetsrummet. Så tack för oss.